Hallå, idag så ska vi testa Powerkings nya satsning på sockerfria energidrycker. Först ut var apelsin. Nästa är nu. Se, det här är då nästa. Och det är hallon, sockerfri. De har skrivit sockerfri med jättestora bokstäver för att man inte ska missa det. De vill inte vi ska få hål i tänderna, men vi ska dricka massa Powerking. Det är hallon. Det är sockerfri. Den är även färgad bara med naturliga färgämnen. Så därför är den lite blek. Den ser ut så här. Så här. Vanligtvis så brukar den vara illröd. Den här är lite mer rosa. Därför att den är färgad då med svart vinbär och morot. Den är god. Den smakar hallon och för oss som gillar att den ska vara söt, då kommer vi bli nöjda. Så det märks inte att den är sockerfri. Den smakar ungefär som att det smakar sådär lite sådär klistrigt, ungefär som det är jättemycket socker i. När det gäller smaken, priset, att de har färgat den med morot och svart vinbär gör att den får 4. Att den inte får 5, det är på grund av att jag tycker att den är inte lika frisk som apelsinen. Den är väldigt söt. Och eftersom jag dricker väldigt mycket Powerking så vill inte jag att den ska vara för söt. Utan jag vill att den ska vara mer torr. Okej, ha en fortsatt trevlig helg.